tillbaka i Luleå och Norrbotten efter 6 år. Hur känns det? Det känns bra. Kul att vara tillbaka och träffa många bekanta ansikten. Och det är roligt att vara tillbaka och skönt med ett bra pass i buggarna här och första dagen. Det blev 6 år i Schweiz för dig. Vad har hänt med Linus Klasen som hockeyspelare under den tiden? Vi blev lite äldre. Men samtidigt mer mognare och fatta mer grejer och ha mer rutin liksom. Det är väl det framförallt man spelar utomlands. Mycket intryck, mycket nya coacher, mycket nya spelare och så vidare. Men jag är glad att jag klarade av att spela där nere ganska länge och i samma lag och gjorde ett stort avtryck. Men fick chansen att komma tillbaka till Sverige och Luleå och stor chans att kunna vinna några titlar också. Det tillfället ville jag inte att det skulle gå förbi. Så det är kul att vara tillbaka. Hur gick tankarna för din del när du valde att komma tillbaka till just Luleå Hockey? Nej, men jag kände väl att det... Alltså, att spela som utlänning i Schweiz och framförallt i Lugano, det är inte bara en dans på rosa, utan det är ganska... vissa stunder kan det vara väldigt, väldigt tufft mentalt och du måste ju alltid producera oavsett omgivning, istid och så vidare. Så att det ska bli skönt att kunna koppla av och inte vara en import framförallt och kunna framförallt prata svenska med grabbarna och så vidare. Det är tryggare att spela hemma liksom på något sätt som svensk spelare liksom, skulle jag säga. Så att, jag är otroligt hungrig och sjukt laddad på när det väl börjar och så trycker vi på knappen. Antar att det är en trygghet också att komma tillbaka till en klubb där du redan har varit? Ja, absolut. Jag menar, det är fantastiskt då. Luleå är ett av de bästa lagen i Sverige och Europa. Så det känns oerhört smickrande och roligt att vara tillbaka och kunna sätta sig in i allting bara och bidra med mitt spel och det jag kan för att förhoppningsvis göra laget ännu bättre. Hur mycket har du hunnit följa Luleå Hockey de här senaste säsongerna om vi tänker de här 3 åren sedan Bulan kom tillbaks? Nej, men jag har haft kanalerna så att jag har följt Luleå varje år i stort sett. Så att jag kan allting. Jag är fortfarande en hockeynörd också. Så att jag kollar mycket hockey, jag kollar mycket elitserien. Och framförallt nu när vi började prata om att kanske var tid att åka hem och spela. Så att jag har full koll. Och slutligen, vad gillar du och tycker om det du har sett de senaste åren med Luleå Hockey? Nej, men det finns en kontinuitet. Det är samma jobb varje dag och det är inga dagar ledigt riktigt. Det är väl det man kanske har saknat och framförallt att den mentala biten att alltid försöka trycka och pressa sig själv. Den har man saknat lite överlag. Inte för att någonting har varit så dåligt, men det är lite annorlunda. Den svenska hockeymentaliteten är lite annorlunda och framförallt i Norrbotten så är det raka linjer, så att det känns bra.